Trend nummer ett. Det här är en apokalyptisk historia. Det här har med urbanisering att göra. Det har med att människor i världen flyttar in till städerna. Och någonstans har vi konkluderat att det kan hända stora saker runt omkring oss. Och om det händer saker runt omkring oss så är vi tvungna att överleva i en stad. Och vi kan inte bero på det som odlas på landet. Då måste vi se till att det som händer i städerna kan göra att vi överlever i städerna. Det i kombination med att smart homes finns ju här nu, gör ju det möjligt för oss att bygga hem som kan producera det som vi behöver för överlevnad. Och ni vet ju som arkitekter så har det händer ju överallt i världen. Man bygger nu stora hus där man kan odla saker. Och det kan vara allt ifrån bikupor till stora odlingar. I New York så bygger de världens första underjordspark under jorden, en gammal busstation. Det finns ju mycket sånt som händer. Det finns nya ord som etableras som vi känner till säkerligen. Urban farming, vertical farming, guerrilla farming, underground farming, portable farming. Min favorit är guerrilla farming, vet du vad det är? Ni har talat om det? Det är skithäftigt. Hittar man över i en tomt i en stad, då tar man över den och så odlar man. Tills någon säger, får inte, okej. Okay. Då letar du en annan tomt istället. Och jag tror det började i Berlin att de började göra den rörelsen. Och det har spritts nu globalt. Så det gäller att hålla in sina tomter i städerna. För folk börjar odla saker. Därför så pratar vi om en trend som heter high-tech power, plumber power. Det är trend historia nummer ett. Våra hem som ska bli ett hem där vi kan överleva med det vi odlar. Men vi behöver inte grotta ner oss med händerna. För det finns high tech, det finns bevattningssystem, det finns smarta lösningar som gör att det är enkelt. Och det flyttar nu in i våra byggnader. Färgerna. Vi har kvar de väldigt, väldigt mäktiga lila färgerna som har legat kvar där som förut, men som börjar växa och bli ännu mer viktiga. Tillsammans med de gröna färgerna som är B80, G, G10, G30 naturligtvis. Och en jordton. Den här kombinationen av färger, de två R20 färger, är en av de kombinationerna som jag sett börjar ta ordentlig fart i världen. High-tech flower power. Nu har jag fattat slides här, men okej. Nu ska vi prata om trend story nummer två. Samma sak, samma influens, urbanisering. Vad är det som händer? Vi flyttar inte städer. Fler och fler flyttar inte städer. Jag sa någon gång till någon i Kina. Nej, de sa att vi ska bygga en liten småstad, sa de. Jaha, sa jag. Okej, hur många invånare kommer det vara? Det kommer vara 4 miljoner invånare. Okej. Och det är en småstad. Ja, det är en småstad. I Kina är det en småstad. I Sverige är det ju en gigantisk stad. Men vad som händer är att vi flyttar in till städerna. Och det vet ju, priserna i Stockholm ökar ju dramatiskt. Så titta bara på London, Paris, New York. Alla de här storstäderna, hur det kostar att köpa ett boende innanför murarna. Det är ju groteska summor. Så alla vi har inte råd att köpa såna här stora hem. Utan hemmen blir mindre och mindre. Vi måste bo trängre och trängre. Vi vill bo där. Och det är inte så att vi saknar pengar. Vi har pengar. Vi som har råd att flytta in till storstäderna, vi har pengar. Annars skulle vi ha råd till det. Vi ser den tragiska situationen med flyktingarna. Att någonstans så har de också förlikats med idén att vi kommer stanna här för en lång tid framöver. Och börja alltså ta sina tält och dekorera. Och göra fint inuti i små, små, små ytor. Vi skapar en trend som heter luxurious minimalism. Ju trängre vi bor,
desto viktigare är det att vara minimalistiskt. Det här är väldigt skandinaviskt, men det här exporteras nu i hela världen. Men de detaljerna vi har inuti, de vill gärna vara lyxiga. För vi vill att folk ska känna att ja, vi har litet, vi bor på 24 kvadratmeter eller 30 eller vad det är. Men vi har pengar, så att jag har en kran med ett guld och livet så här. Puff, det kommer upp så här jävla metaller som gärna, små detaljer lite överallt. Min dotter sa häromdagen, hon bor på 24 kvadratmeter, jag har alla mina knappar på byrån måste vara guldiga. Och det ska vara marmorbord och alltihopa. Det här är jätteviktigt och här händer inte. Och då kan jag säga att Sverige ligger i framkant, för här har det redan hänt. I världen ser vi att det håller på att hända. Så vi ser väldigt mycket sånt här. Vi ser väldigt mycket minimalism. Vi ser väldigt mycket lyxiga detaljer. Trångt boende som också skapar en helt annan förutsättning. Vi bygger nya hus. Eller ibland saknas till och med kök. Vi har gemensamma kök. Till exempel. Och det är en helt annan historia. Jag kommer inte dra den idag. Men det kallas för luxurious minimalism i alla fall. Färgerna ser ut så här. De är neutrala, ja, fast det är 50B. Så det är alltså grått, mörkt, grått och vitt. Men den lilla nyansen vi ser är lilaktig. Vi kan skönja den, för lila är en väldigt viktig färg. Vi har de färgerna, eftersom vi pratar nu bara färg, vi pratar inte färg och material, vi pratar inte effekt, vi pratar bara färger. Så det är färgerna som identifierar brons, mässing, guld, de här detaljerna vi gärna vill visa på våra saker i hus. Och sen har vi, så det ser vi, jätteviktigt i världen. Den här blåa färgen som på ett sätt representerar skandinavisk design, som folk känner det här är skandinaviskt. Den färgen i kombination med det här börjar bli otroligt viktig. Trend story number 3. Det här är en dramatisk historia. Det här är eld. Det här är rök. Det här är förort. Det här är stolthet. Och det här är superheroes. Det här är en jättetuff trend. När vi börjar göra om våra hem till det som förr kanske ansågs såg anskrämt ut. Vi kallar den för urban pride. Det är en pacifistiskt övertagande av våra grannskap. Vi slåss för vår stolthet. Vi älskar vår stat. Och vi ska inte godkänna att någon kritiserar vår stat överhuvudtaget. För det är vår stad. Och det är oftast vår lilla by i staden. Så det är väldigt mycket råmaterial med starka färger. Och de här färgerna då, som är väldigt viktiga, de blåa och röda superhero colors. Det är då de färgerna kan man säga, de finns kvar från den här högkulörta trenden som har haft och som har legat här. Och de har nu pushat så det blir ännu tydligare, just därför behöver ledarskap. Vi behöver starka människor, behöver superheroes. Men så då kan det översättas till den här graffiti-trenden, den här saken som jag sett där man sprayar starka färger som översätts nu i vår interior design. Tillsammans med brunt och beige, rök, jord, färger. Och sen så har vi den sista trendstoryn. Och det här är så superintressant. Och ju mer man reser, desto mer förstår man vad som händer. Kineserna har ju förstått det sedan länge. Att det finns en kontinent i världen som är framtiden. Som att de har investerat miljarder. Det finns ju kinesiska communities, städer, de äger nästan allt. Det här har växt fram lite i skuggan. Alla pratar om, man pratar om Brexit, man pratar om Trump, man pratar om Kina, man pratar om Indien. Och liksom fokus i Mellanöstern, det ena och det andra. Och så finns det en hel kontinent som i tysthet kan man säga börjar växa och ta en enorm styrka.
Där designen, arkitekten från den här kontinenten som nu heter Afrika naturligtvis, för första gången tar ett steg ut och säger: det här är min design, det här är afrikansk design. När de förut har hela tiden bett om ursäkt, sagt ja, men jag gör ungefär som Jean Bell, eller jag gör ungefär som, du vet, de här kända europeiska eller någon annan, jag gör ju som dem. Nu är afrikansk design en stor stolthet. Och åker ni, och ni har säkert varit någon av er i Nairobi eller Lagos i Nigeria och de här länderna. Det är städer som fullkomligt, det är en boom utan dess lika på de växande städerna just nu. Det är modernt. Afrika som kontinent jobbar för en centralbank, en egen valuta, en union i hela Afrika. Medan resten av världen, har till och med Katalonien nu som plötsligt vill bryta sig ur Spanien. Separatister överallt, vad Brexit som lämnar i Afrika precis tvärtom. Där börjar man prata om hur kan man få ihop de här samhällena. Det är en kontinent byggd på innovation. På riktig innovation, ungefär som Nokia kom fram av behovet av finnar som måste prata med varandra. Eller hur? Och samma sak i Afrika, det finns ett enormt behov att överleva och har funnits i många år. Och det är ingen som pumpar in massa pengar till fattiga folk. Man uppfinner sina egna saker. Och det börjar nu komma fram på marknaden nya innovativa produkter som är superintressanta. Den här trenden kallar vi alltså för New Africa. Det nya, moderna, framgångsrika Afrika. Glöm lejon och tigrar, tigrar vid elefanter, allt det där. Det här är nya moderna Afrika. Framgångsrika Afrika. Och ni har säkert sett många av de här mönstren redan ploppa upp på mässor. De finns redan där. Och börjar växa sig starkare och starkare. Och det här kommer vi se mycket, mycket mer av framöver. Så det nya Afrika, kan man säga, har inte de traditionella afrikanska färgerna bara, men det finns en underton av Afrika naturligtvis, av stoltheten där. Återigen så har vi lite rödare violetta färger, eller lila färger, eller 30B-färger. Men det är också väldigt mäktiga färger. Det är feministiska färger, men det visar på framgång och makt som är väldigt viktigt i det här. Tillsammans med den här gröna färgen av B30 och R30 där, den kombinationen tror jag kommer bli superintressant de kommande åren. Det är de fyra trendhistorierna som vi berättar.